Jag tänkte prata lite grann om eldbaneskytte, alltså löpande skytte med kula. Det är ju så att många jäklar har ju en regel att man ska skjuta godkänt på eldbanan för att få lov att vara med och jaga. Med all rätta tycker jag att man ska kunna bevisa att man kan hantera sitt vapen på ett lämpligt sätt med en viss skicklighet. Samtidigt som jag vet att det här kan vara ett stressmoment att få ihop den här godkända serien. Så jag tänkte prata lite grann hur man kan lyckas med det. Och jag tänkte börja med att gå igenom vapnet och grejerna. Sen lite grann om hur man ska göra när man väl står där inne i båset och älgen kommer. Och prata lite grann om felkällor och skyttefel och så vidare. Men vi börjar med bössan. Och jag tycker man ska göra ett väldigt enkelt test. Och det är att man fokuserar på någonting 20-30 meter bort kanske. En sten eller någonting mindre föremål. Ställer upp sig. Fokuserar som sagt, fixerar med blicken, går upp, gör en anläggning och då ska riktmedlet ligga mitt på det här föremålet. Gör du inte det så är det någonting som är fel. Alltså ska jag behöva leta runt efter det i kikarsiktet så stämmer det inte, va? Och då är det ofta så att jag har en för låg kolvkam. Och har jag inte en kolvkam så har jag, så är det kanske läge att skaffa en. Så man får den här kindkontakten som gör att man snabbt hittar målbilden. Kan du inte hitta målbilden snabbt och kan du inte skjuta bra på löpande vilt, så är det bara. Det andra det är att du ska kunna repetera med bössan uppe till axeln. Hur du ställer upp det, där är det ju lite grann på. Har man då en vapen med låg rekyl och ljuddämpare och så vidare, då kan man ju stå ganska snett så att säga, eller vinkla upp mot, va? Men har du ett vapen som har en kraftig rekyl, då måste du liksom fronta målet på ett annat vis och ta rekylen på det här viset, va? Oavsett vilket så ska du kunna repetera med bössan uppe till axeln. Kan du inte det, då är förmodligen kolven för lång. Och då behöver du fixa till det som vapensmed om du inte är händig själv. Det andra som kan vara då, det är ju att matningen inte är speciellt bra på ditt vapen då. Och det första du kan göra det är att sätta hit, om du inte redan har en större slutstyckskula som gör att du får ett säkrare grepp. Smörj upp lådan med en bra vapenolja så att den går så smidigt som möjligt. Och då finns det två stycken oljor som jag brukar använda som jag tycker är riktigt bra. Den ena heter Flunatec. Och den andra heter en ballistol som heter Ganser. Och båda två har keramiska tillsatser. De här är riktigt bra. Det här går slutstycket som en oljad blixt med de här oljorna. Det är skillnad på olja och olja faktiskt. Så är det. Sen är det ju trycket. Har man ett bra tryck som inte är något släp i, så blir det ju enklare att skjuta och göra en bra avfyring. Och du ska kunna ta och lägga fingret på avtryckaren och ta kontakt med avtryckaren utan att riskera att det ska smälla. Du ska inte vara rädd för det, då har du för lätt tryck. 1,5 kilo kan vara lagom. Blir det tyngre än så, då är det ju det är svårare att göra en bra avfyring med tungt tryck, så är det bara, va. Är man duktig skytt så kanske man klarar det, va. Men det ska inte vara något släp i det, det vill säga det ska vara som att bryta av en glasbit. Då är det enklare att göra en bra avfyring helt enkelt. Sen vilken förstoring ska jag ha när jag skjuter? Skjut gärna med den förstoringen som du använder under jakt. För det är ju den, du tränar ju för jakten även om du är på älgbanan. Det handlar inte om att samla så många 5 meter som möjligt, utan se till att man klarar det godkända provet och att man känner sig tryggare när man väl står på pass på en drevjakt eller en älgjakt. Och börja inte på för hög förstoring då. Börja kanske på en gång om du har det på din kika, eller två eller tre, och sen känn dig fram lite grann. Vana skyttar, duktiga skyttar skruvar ofta upp om det är för att man börjar jaga 5 meter och så vidare. Men som sagt var, enklare att ju högre förstoring du har det, så lättare är det att du börjar sikta och sen går du runt och så känner du liksom, du känner rörelserna i pipan på ett annat vis som inte gör att det kanske känns tryggt att skjuta, va? Sen har vi ofta rem i våra vapen, och jag tar alltid av remmen om jag ska skjuta. Och har jag den som den här så att den sitter lite svårare att ta, då är det bara att lägga upp den på armen så här.
Den ska inte hänga och svänga så här under, det befrämjar inget bra skytte. Balansen i vapnet. Så här vill jag att det ska se ut när jag håller upp den. Den ska inte göra så och den ska inte göra så. Utan den ska ligga här, precis framför varbygen. Så att jag har balansen i mellan händerna. Kanske lite mer tyngd, hellre lite mer för tyngd framåt än bakåt. Eftersom jag ska svinga så kan det vara en fördel. Men det får inte vara för mycket felbalanserat vapen. Det gör det svårare att skjuta oavsett om viltet står stilla eller om det är i löp. Va? Så därför är det ju en fördel att ha en ganska kort pipa. För då kan man sätta på en ljuddämpare utan att det förändrar balansen i vapnet allt för mycket. Så har du en lång pipa, en tung pipa, ja då får man kanske vara mer noggrann i valet av sin ljuddämpare. Så man får en lättare ljuddämpare och den dämpar ju då normalt sett mindre än man lite större och tyngre dämpare gör. När jag står där i båset och älgen börjar springa håller jag på sig så finns det två sätt att ta framförhållningen. Man kan svinga på två olika sätt. Antingen har man en konstant framförhållning, det vill säga att pipan har samma fart som elfiguren har hela tiden. Eller så skjuter man med accelererande sving, det vill säga att pipan kommer i högre fart bakifrån, går igenom och så trycker man av precis innan när man har bestämt att ja, det är ju fram i halsen då att skottet ska gå. Och vilket man använder, det är ju en smaksak egentligen. Jag använder båda delar under jakt. Är det så att det är korta, snabba skott så att säga, då är det accelererande sving som gäller. Är det lite längre håll och jag har gått om tid, det är öppet och så vidare, så tar jag gärna och använder mig av konstant framförhållning. Och på elbanan, om jag ska börja samla 5-1, då är det ju konstant framförhållning som gäller. Men som sagt, jag tränar för jakten så jag vill träna på båda delarna och när jag är väl på elbanan också. Sen märker jag att man inte alltid vet efter att vad man har gjort under jakt, alltså när det gäller framförhållning. Det är som hagelskytt. Jag menar, hur mycket framförhållning hade du på den anden eller den haren? Det kanske man inte alltid sällan kan svara på, rättare sagt. Och lite grann så är det med kulskytt också när du har blivit varm i kläderna och sitter i ryggmärgen. Och det jag märker är att jag använder någonting mitt emellan. Ofta att jag, framförallt om det är betäckt terräng och man följer viltet och letar efter en lucka där man kanske ska kunna skjuta. Och ligger precis bakom träffområdet, eller bakom i framförhållning. Och när jag väl kommer till att jag ska trycka av, då glider jag igenom med pipan och trycker av. Så det blir liksom ett mellanting mellan konstant och accelererande sving. Men nu står du där och då gäller det att ställa upp sig så att man kan svinga. Älgen visar sig under 23 meter och du ska kunna svinga genom hela den utan att du ska bli hindrad i svingen. Och det viktiga här är att tänka på att man inte svingar med armarna, utan man ska svinga, de ska låsas fast kan man väl säga. Och du ska svinga med, kroppen ska vara som en lavett. Vinklar upp armbågen ganska rejält så du låser in bössan här, så du inte får ut den här ute på biceps eller en, för det kommer göra ont och då blir du ingen bättre skytt av. Utan du svingar med hela överkroppen kan man säga. Där, utan att spänna dig allt för mycket. Va? Utan du ska vara avslappnad. Och att du ställer upp dig där du har tänkt att skottet ska gå. Så att du inte låser det så att du kommer för långt ut. Och inte kan svinga igenom så att säga. Va? Sen är det ju så att det är ett stressmoment. Man kommer in och ska börja skjuta. Man vet att det sitter folk utanför som kanske sitter och tittar på en monitor och kommer och ser hur jag skjuter och så vidare. Och pulsen går upp och så vidare. Då kan det vara bra att redan innan man går in förbereda sig lite grann genom en andningsövning som är väldigt enkel men effektiv. Och det är att du andas in under 5 sekunder, räknar till 5, håller andan i 5 sekunder, andas ut under 5 sekunder och räknar till 5 medan du har tomma lungor så att säga. Så 4 cykler. Gör det några gånger så kommer din puls att gå ner och du kommer att lugna ner dig. När du väl kommer in och ska skjuta så gör samman. Du har kanske inte tid att göra hela den övningen, men ta ett djupt andetag. När du ska skjuta så går du upp och så släpper du ut det mesta av luften och så tar du ditt skott.
inom 5 sekunder. På den löpande en måste du göra, för den visar sig bara drygt fyra sekunder. Men på den stilla stående har du mer tid, va? Men se till att skjuta innan 5 sekunder även på den stilla stående. Va? För annars börjar pipan och vimsa runt. Va? Så är det bara. Om det nu är så att träffarna inte tar riktigt det man har tänkt sig, så kan man börja analysera var de sitter och vad anledningen till det är. Och är det så att man får lite jämna skurar lite här och där, så kan det ju vara att man rider lite för länge på älgen. Men det menar jag att man ska sikta och sen till slut så börjar pipan gå lite så här och så trycker man av och så tar lite överallt, va. Utan gör istället så att så fort du är inne där du ska trycka av, så gör det. Och satsa på att få en träff i träffområdet helt enkelt. Och istället för att hålla på och jaga femmor och så vidare, va. Är det så att kulorna sitter för långt bakom träffområdet, så kan det vara så att du stannar upp i svingen i samma ögonblick som du trycker av. Så tänk på att ha ett jämnt flow med pipan även efter du har tryckt av. Är det så att du får låga träffar då och då eller alltid, och framförallt om du sitter nere till vänster, så kan det vara så att du är lite rekylberörd av ditt vapen. Och det här enkla sättet att testa det på, det är att man lämnar över bössan till någon som laddar den, lämnar tillbaks den, och du vet inte om det är en kula i kammaren eller inte. Och är det så att du trycker av på en tom kammare och du rycker till kraftigt i ditt öga, då har du förmodligen en rekylberördhet som du kanske inte ens är medveten om. Och rycker det till i ögat, då rycker det förmodligen till även i ditt avtryckarfinger, och då blir det ofta låga träffar, speciellt om du har ett hårt och lite dåligt tryck, va, på ditt vapen. Och sen kan det vara så att kroppen säger att nu måste jag ta emot den här smällen, så man gör det med axeln och skjuter fram den lite grann i förebyggande syfte. Och gör du det, trycker fram den, då åker bössan ner, pipan ner till vänster. Så sitter kulan ner till vänster, så kan det också vara en effekt av detta, va. Nåväl, det är lite tips. Är det så att du gillar klippet, tycker det här var intressant, så gilla det gärna. Och prenumererar du inte, så gör gärna det. Och så glöm inte att slå på aviseringarna också då bredvid den lilla klockan. Okej, tack så mycket för den här gången.